HiveMapper rekommenderar att man monterar kameran i center utav vindrutan. Och jag har redan en vanlig dashcam monterad där, så det kommer bli väldigt långt ner för mig och sannolikt blockera mitt synfält. Så jag kommer att placera den till vänster om den här kameran som jag redan har. Så får vi se hur det kan bli. Det har nu blivit dags att connecta min HiveMapper app med Phantom Wallet, så vi provar hur det går. Vi börjar med att öppna HiveMapper-appen och då kommer man till den här skärmen med en stor knapp, Connect Wallet. Testar vi att trycka där. Okej, då connectar vi. Ja, det var ju inte så himla svårt. Så då är det dags att sätta upp dashcamen. Så då provar vi det. Så då provar vi att sätta upp dashcam. Då ser jag att alla mina tre lyser. Då går vi på nästa. Ska vi se om vi hittar ett wifi också. Där hade vi det. Och så skulle det vara HiveMapper. Join. Det gick bra. Det får vi ju tillåta. Då vet jag inte riktigt vad det här pause betyder. Okej. Jag är klar för att starta mapping. Det var ju bra. Tittar jag på min kamera nu så lyser den grön och så de två översta röda. Men det är väl för att jag inte kör, gissar jag. Så det här var väl antagligen det då. Testa att trycka på pause får vi se. Så där. Och då ska man nog antagligen trycka på start när man väl ska börja köra. Så då var detta steget klart. Så det var ju bra. Så här blev min installation. Jag hoppas det går att se, för det är lite motljus, men inte mycket jag kan göra. Satte den till vänster om befintlig dashcam och backspegeln. Skulle kanske kunna sätta den lite mer åt höger för att dölja den och inte skymma så mycket sikt för passageraren, men nu blev det som det blev. Och från förarplatsen så ser det ut så här. Sitter man och tittar rakt fram så ser man inte ens kameran, så den skymmer ingenting. Och det är inte speciellt mycket i vägen här heller. En sak som jag upptäckte som inte var helt bra är att den 2 meter långa kabeln, den är för kort. Jag kunde inte dra den hela vägen runt här och in under, så att jag dolde den. Så jag får försöka köpa någonting lite längre så jag slipper ha den hängande där. Så då var min installation klar och då är det bara ut och köra lite och testa och få ladda upp bilder och så se hur det fungerar. Ett tips för dig för installationen, det är att uppgradera mjukvaran i kameran så blir det enklare, för det har tillkommit en ny funktion. Givetvis så uppgraderades min mjukvara när jag var färdig med installationen. Skillnaden är att då kan du se hur kameran är riktad i appen, så då är det mycket mycket lättare att sätta den på rätt ställe så det inte är någonting som kommer i vägen. Jag är tämligen säker på att jag hade kunnat placera min kamera lite bättre för att inte skymma så mycket i för passagerarna och så. Så att det är ett tips. Ha den uppkopplad mot din telefon med internettillgång och låt den hitta att den behöver uppdateras, och så gör en uppdatering av mjukvaran, så tror jag det går bättre. Så det var allt för denna videon. Om du fann den intressant och du lärde dig något, så klicka gärna på gilla och prenumerera gärna för att få lite fler uppdateringar. Tack för visat intresse. Ha en bra dag. Hej då.